Two bits of information to give you now. In the state of Virginia, a state inspection of a facility holding immigrant children finds exit that right some to of these children south. Are restrained by strapping them to chairs and placing mesh bags over their heads. That's one piece of information. Here's the other. The investigators did not find enough evidence.
retard! Varför bromsar du sen? Ja, men jag såg att det var allt på kamera, broms. Du försöker ju få mig klockan. Jag gjorde det inte med flit. Jag såg det inte. Jag tror inte på det, jag tror inte på det. Sorry. Jag tror inte på mig. Jag var inte så dum att jag ville göra det illa. Det var inte meningen. Ja, okej.